Hallå där och välkommen till en uppdatering av S&P 500 New York-börsen. Vi hoppar som vanligt rätt in i grafen och ser vad som har hänt under den senaste veckan. Och facit har vi ju här i och med fredagens högsta notering på 45,99. Det ska stå 1 december förstås där. Och uppgången inleddes då 27 oktober 41,04 startpunkten, och nu har vi då alltså 4 plus 35 dagar av uppgång, och det är ju 5 veckor, och 5 veckor på raken är mycket ovanligt. Det händer till och från, men det intressanta just nu det är ju att 45,99 är i stort sett samma som sommartoppen som vi hade 27 juli då. Och det har ju varit målet i uppgången och förväntningarna, förhoppningarna att den nivån skulle testas. Nu testas den, och frågan är vad som händer runt den här nivån. Ja, vi behöver bara gå tillbaka och titta. I början på 2022 testades nivån då i februari, och sen här då på i mars då vid kvartalsskiftet, som är ganska vanligt att det byter riktning. Så hade vi då en topp strax över då 4,6, 46,37 står det där. Det var 46,40 kan vi runda av det till. Så det innebär att där har vi då ett motstånd kombinerat med det vi hade då i toppen i somras. Så 4,6 upp till 4,650. Det ser jag som naturligt att index då i till veckan här då kommer att testa. Och sen blir stora frågan, ska den ta en liten kort paus, en sväng neråt och förbruka tid för att sen då komma i en ny uppgångsfas eller uppgångsvåg. Och det ser ut som nu, det är ju att vi kan förvänta oss ett test av all time high 48,19 då från 4 januari som vi ser upp i vänstra hörnet här. 4 januari 22. Så att det, och det är ju snart 2 år sedan dess också då, det är ju en månad kvar dit. Så att det innebär ju 23 månader, men då det är det allra viktigaste. MA200 stigande, den gröna kurvan här. Och det borgar grundar för en fortsatt uppgång över tiden, som jag sa nyss. En liten paus, en sväng neråt är ju då troligt, men då är vi ju i fjärde kvartalet, och fjärde kvartalet är ju inte alltid, men väldigt ofta så att det blir en positiv rörelse, en styrka, en kraft i rörelsen uppåt. Och det är ju inte ofta, det är mer sällan att det blir så kraftigt som i det här fallet. Det är väl 12-13% om man skulle räkna exakt på det hela. Så att detta är ju då väldigt kraftfull uppgång, och ändå har vi en månad kvar av året. Så att det gör att jag räknar med att eventuellt en paus här efter måndagen, tisdagen eller vad det då kan bli. Och sedan då att index gör ett nytt försök att bryta igenom eller fortsätta uppåt, och då är ju all time high aktuellt. Och det skulle inte förvåna mig heller när vi kommer så högt att marknaden gör nästan allt för att få index över, alltså en ny all time high. 48,50, 40,50 eller något liknande. Och för att sen då ta en paus. Och skulle denna nivå testas då i början på januari, så utgår jag från att vi får pausen sen då. För det är ju inte ovanligt efter en kraftig uppgång under fjärde kvartalet, så kommer då nästa kvartal, alltså första kvartalet i det här fallet, och 2024 skapa en paus efter 2 till 3 veckor. Så att den 10:e till 20:e där någonstans kan man då förvänta sig en topp. I så fall, nu simulerar jag det hela, för det där kommer jag följa upp framöver, men bara ge en hint om vad som är på gång. Och det som är då viktigt också, det är ju stokastik på dagsbasis förstås, men det handlar ju mer om de kortsiktiga rörelserna. Pressades upp efter 27 oktober, det var ju fredag, och här då trycktes det upp, och här ligger det och rullar på hög nivå fortfarande. Och detta är ju då bekräftelse på styrkan förstås då. Motstånden har ju brutits, MA100 höll då tillfälligt, och som jag sagt tidigare, det är
ju längre jag har jobbat med det här så har jag ju sett mer och mer hur framförallt datorhandeln har gjort att man programmerar helt enkelt. Stödlinje, här byter vi riktning tillfälligt, motstånd i den där linjen och likadant här, nu ska det avgöras. Och kortsiktigt så går man ur eller tvekar och så går det igenom. Så lite av samma har vi nu när vi ska upp och testa, eller håller på att testa toppen från i somras då. Men som sagt, stokastik på vecka är ju det allra, allra viktigaste för min del. Och framförallt när det ser så starkt ut som i den här uppgången. Efter botten då, lågpunkten 27 oktober. Så att det har ju under hela den resan, dryga månader, 5 veckorna som har gått sedan dess, så ser vi ju hela kraften successivt hur den har dragit iväg. Och dragit iväg index uppåt. Det här ser bara positivt ut för fortsättningen. Med en reservation och en tillfällig paus då förstås. För det påverkar, veckobasis påverkar det ju knappt möjligtvis att det stannar upp i intensiteterna. På månadsbasis har vi konstaterat tidigare uppdateringen att stokastikkurvan har brutit ner under 80 men inte dess medelvärde, den röda här. Alltså en liten se upp känsla har det ju varit, eller budskap. Och nu när stokastikkurvan vänder upp och här ute till vänster ser vi att den blå kurvan har värdet 86 och den andra röda har ju 84,3 då. Så det innebär ju att den blå kurvan har brutit över medeltalskurvan, vilket är ju nu i det här läget så ytterligare en bekräftelse på den styrka som vi har varit med om de senaste veckorna. Så att det ser ljust ut, det ser positivt ut och det är väl någon som har frågat hur högt kan det här stiga. Jag brukar säga, spelar det någon roll? Det viktigaste är att det stiger. För oavsett vilket värde man sätter ut att den ska dit och dit, så vet det enda jag vet är ju att det blir något annat. Så att det viktigaste är ju därför som jag ser det. Stigande trend, positiva signaler, stokastik på vecka i första hand, stokastik på månad stiger. Motstånd en gammal, tidigare topp eller toppar om vi tar med dem här från början 22. Passeras den och etableras det över, vad sa jag, 46-40, ja då är det all time high som gäller. Och vid all time high så vill ju marknaden, om man kan, så gör man ju det mesta för att få en ny all time high. För det skapar uppmärksamhet, publicitet, det skapar nya köpare som vill in, som har väntat på en rekyl som då ska in. Och så viker det tillbaka och så får vi en paus. Det är väl det mönster jag ofta ser. Det betyder ju inte att det alltid är så, utan det betyder att det är just det. Sannolikheten är hög för att det blir en paus där uppe när det kommer dit. Det finns mycket mer att säga om det hela, men jo, det ska sticka in igen. Det är ju 4 januari, 4 december har vi nu på måndag. 2 februari har vi här och sen finns det 4 oktober och några dagar i början på 1 september för att det ska vara det där. Tidigt i september också, så att det är ytterligare en indikation tidsmässigt på att en paus är på gång under veckan. Men däremot ser jag inte någon dramatik i det i första hand, men dock möjligheten till det. Så. Och jag nämnde det just bara för att det är väl kul att vara beredd på det. Innan det sen då fortsätter uppåt. Ja, det var alldeles med den här uppdateringen. Och jag återkommer med OMX-index då under söndagen. Så tack så länge och hej. Och så hörs och ses vi.